Hejsan, Ola här. Jag skulle börja berätta om en elolycka som jag var med om i Halmstad för 6 år sedan. Jag skulle sätta upp armaturer och hade kopplat allihopa klart. Jag skulle bara koppla in den sista kabeln. Tänker jag själv att ja, man åker inte ner 4 våningar för att bryta strömmen utan man stannar kvar så gör jag bara precis den här kabeln. Och ett ögonblicksverk så sitter man där. Precis när man tar i de här och kommer åt nollan känns precis som att man suger tag i hela kroppen. Och verkligen, man stannar till och skakar. Min kollega uppfattar som att det är en sekund. Jag känns precis som att man sitter där en minut och verkligen, det känns i hela kroppen. Bara drar och stramar hela kroppen. Trillar ner på stegen. Kollegan kommer fram till mig och frågar hur det är med mig. Jag tror inte jag svarar henne bara. Men jag säger att vi åker till sjukhuset direkt och vi åker iväg. Allting pumpas, adrenalinet pumpar. Kommer till sjukhuset, de berättar att det är helt ok med mitt hjärta, det har inte hänt någonting. Får en väldigt lättare känsla. Så skönt det blir att bara släppa liksom att det har inte hänt något. Hädanefter när man jobbar tänker man ju själv 2 gånger att är det brutet? Har jag gjort vad jag ska. Men var gång man tar de här trådarna igen så känns, alltså, får man en sån rysningskänsla i kroppen. Andra kan lära sig av detta misstaget. Vill inte att någon annan ska uppleva detta här. Men om det händer så se till att uppsöka sjukhus.